Rickard Norling, Helsingborg var obesegrat på hemmaplan. AIK kom hit och tar alla poängen. Hur nöjd är huvudpojken med detta? Jag är jättenöjd med det faktumet där de tydligt har varit bra. De får möta oss efter att vi har lyckats vinna derby och det brukar vara ett bra tillfälle att möta oss. Och med tanke på det och hur vi spelade, jag tyckte det var väldigt stabilt, mer och mer stabilt ju längre matchen gick, och att det var många duktiga spelare där ute då. Egentligen inte någon som föll ur ramen så, men flera som var riktigt, riktigt bra. Tarik till exempel. Ni har 1-0 där, men får nästan direkt kvittering där. Hur tänker du där? Nej, det blir ju, vi kommer fel, Panos kommer fel där och det det kostar. Det kunde kosta, och det är viktigt att vi får ordning på det där, för att det är för enkelt att det blir så. Framförallt när vi har ett momentum att det blir fel helt enkelt. Så att med tanke på det, återigen, det som var inne i potten på matcherna kan ju förstärkas då, att vi börjar misströsta och tänker fel, och vinna då det är bra. Något ord om Bilal då, som startar matchen? Ja, han gör det jäkligt bra faktiskt. Han har ju dels assisten där, men sen har han också något läge där han vänder bort och upp på ett sätt som öppnar upp spelet, som vi just den delen har vi inte sett så mycket av. Vi har inte de spelartyperna riktigt. Så att det är jättekul att se att han kan stå för någonting eget som laget behöver. Det här är en av de längsta bortamatcherna. Hur skönt är det att plocka hem alla poängen och komma hem? Ja, det är svårt. Det är en lång resa idag. Många timmar vi spenderar. Vi åker väl härifrån hemifrån vid 9-tiden. Någonting sånt. Och var lite strul med resan och så. Det var mycket köer på vägen från flygplatsen. Tog väl en timme, en och en halv, vilket är mer än vanligt. Och sen ja, på det. Och det är bra att vinna såna matcher, det är svårt.